Jag har faktiskt ingen aning om vad som finns i A-huset. Jag vet ingenting om Asperger. Jag började här för att det här var en av de bättre AST-utbildningar som erbjöds till mig när jag gick ut i grundskolan. För att kunna söka till vår verksamhet först och främst så behöver man ha en diagnos inom AST-spektra, alltså det som tidigare hette Aspergers syndrom. Sen kallar vi dem på intervjuer och så kollar vi lite på vilka som passar bra i den här verksamheten och så. Eleverna behöver mindre sammanhang, med färre elever i klassrummen, mycket mindre intryck, väldigt tydliga instruktioner, nära samarbete med lärare och mentorer för att kunna få en bra överblick över sin studiegång. Vi har ju lagt upp det så här i år i A-huset att dels har vi ett klassrum där varje elev har sin bänk, egen bänk. Sen har vi också undervisningssalar där eleverna får gå och ha sina lektioner och lärarna har genomgångar. Sen när genomgångarna är klara, då får man gå tillbaka till sin bänk och jobba och så går lärarna runt istället. Aspergers syndrom är en syndrom som gör att människor är ganska låsta vid saker. Alltså det är inte någon speciell sak, utan det är mer så här, ganska personligt. Man låser sig ganska lätt och har lite svårt för vissa saker. Vad jag förstår att det är. Hela vår verksamhet flyttade till Rubik det förra läsåret. Under det läsåret så gick de i någonting som vi kallade för paviljongen. Alltså som ligger på andra sidan skolgång kan man säga. Lärarna är riktigt trevliga. Det är små klasser, inte lika mycket stress för lärarna eller eleverna. Och sen är det knappt någon stress hemifrån heller. Med tanke på att grupperna är så små, därför blir det knappt några läxor. Vi förbereder eleverna för högre studier och dessutom när de har fått sin examen så är de behöriga att söka till universitet och högskolor. Studier är inte allt, men det är vår absoluta primära uppgift. Men vi ser också att om man har väldigt goda betyg, då måste man kunna använda dem på ett bra sätt. Och då kan det finnas en väldigt uppsida med att även träna på lite sociala sammanhang. För det är sådana sammanhang man kommer stöta på sig när man börjar jobba och arbeta. Social. Till börja med. Okay. Så vi har inte så mycket intryck på väggarna. Vi har inte så mycket ljudintryck. Sådana saker. Förutom när det knackar på dörren.